Hej. Hej. Vad har vi framför oss här? Ni har Amanda framför er. Vad tänkte du köra? Who You Are med Jessie J. Varsågod. Wash my head, you I look perfect. I forgot what to do to fit the mood, yeah. The more I try, the less it's working. Hey, 'cause everything inside me screams no, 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 no. Seeing is deceiving, dreaming is believing. It's okay not to be okay. But tears don't mean illusion. Everybody's bruising. There's nothing wrong with who you are. Yes, no egos, fake shows. Like, whoa, just go and leave me alone. Real talk, real nice. Good love, good night. When it's mine, if it's my home. Yeah. Jesus, 15 år och det kommer ur den där lilla kroppen. Ja. Din look, din stil, din performance, din utstrålning, din sånginsats för mig är en riktig stjärna. Du har ett jättepotential för bara 15 år. Du är inte färdig än. Nej. Det vet du också. Ja, ja. Men du är absolut inte färdig än. Och det är viktigt att komma ihåg det. Därför att det intressanta här det är i sådana fall att se utvecklingen. Mm. Och det märks på dig när du kommer in. För även om du har tänkt igenom vad du gör och du är vansinnigt söt och du är vansinnigt begåvad. Och det vet du. När du kommer in där så hänger ändå axlarna långt ner. Nästan ner i backen. Nu är du en talang. Och många förblir talanger hela livet ut. Ja. Och frågan är om du kan gå från talang till stjärna. Och ja, då kommer jag vara den tuffaste av allihopa här mot dig, bara så du vet det. Men du behöver inte bry dig så mycket om honom där. Utan titta på mig, Laila och Pelle istället. Ja, jag satt och fick gåshud utav helt rätt anledningar. Yes! Kanske. Så här vill jag att någon kommer in. Jag förstår vad Alexander säger. Men det är petitesser i sammanhanget just nu. Du har jättepotential. Magge? Ja. Absolut. Ja. Kom och hämta din guldbiljett här nu. Det är bra jobbat. Hej då. Sen det känns. Hej. Shit, vilken talang. Ja, precis som i många andra städer så var det just de yngsta tjejerna som klev fram och överraskade. Vad känns det? Vad känner du nu? Jag är överlycklig. Det här är bland det bästa som hänt. Nu är det här. Vad betyder det för dig att du har fått den här? Allt verkligen. Det är en dröm som har uppfyllts här. Kan man en ny stjärna som har fötts här idag? Ja, kanske. Håll upp den där och visa upp den för hela svenska folket. Yeah!